Ja, om man behöver göra upp lite eld så är ju kärrstubbar det bästa man kan försöka hitta då ute i naturen. Och det är ju främst från tall. Vi får se om det här kan vara funktionabelt, det jag hittade här. Luktar extremt mycket tjära. Ja, lite fuktigt längst in här, men de yttre delarna innehåller mycket tjära. Det ser man här. Oj vad det luktar. Fullt av tjära. Det luktar så fantastiskt gott också. Oj, oj, oj. Ja. Jag ska preparera dem här lite grann så ska vi se om vi kan göra en kopp kaffe. Senare. Då ska vi testa. Vi testar helt enkelt att göra upp en eld här på stenen. Och jag tänkte för enkelhetens skull så använder jag mig utav min firebox nanotitan. Och använder metallen. Jag står stadigt här. Pinnarna till triangeln behöver jag ju inte använda. Jag skippar även vindskyddet. Då ska vi se. Jag hade tänkt göra med en kopp kaffe här så att jag vill bara dubbelkolla så att om jag har en utfällt läge, om det är så att jag kan använda mig utav Triangas kaffepanna. Eller om jag måste ha den infälld. Det gör det lite bökigare om jag måste ha den infälld, för att då blir det svårare att mata in överifrån. Men det här passar ju alldeles ypperligt till denna. Sen har jag inmatningen. Har jag mot mig. Jag ser det inte så väl då. Jag ska kunna sätta så här. Så jag har inmatning här. Och den andra sidan är från det här hållet. Från det hållet och från det hållet. Det jag samlade ihop från stubben blev lite grann. Och jag samlade det då i en påse. För enkelhetens skull, för då kan jag transportera det där jag hittar en bra plats jag kan hålla till på. Och om ni tittar på det här, ser ni färgen? Jag vet inte om det syns, det röda där nere, toppen. Ska jag försöka skrapa av lite grann. Och för att skrapa av så vill jag ha något att skrapa av på, hittar jag bara bark på backen.
Åh, herregud. Ja, jag tror att jag måste sätta er lite närmare för att ni ska kunna se också. Man ser hur det ser ut. Snacka om tändmedel. Det lossnar inte ens. Det är så kletigt så att det sitter fast på pinnen. Sen som sagt har jag lite mera material där. Jag har lite från gran. För att få igång brasan lite grann. Och sen så tänker jag att jag ska göra lite pinnar och sticks av den här. Som kommer från stubben också. Och det tror jag ska klara mig på för att kunna göra kaffe i min panna. Då ska vi se om jag kan få fyr på de här grejerna. Matar ner lite grann initialt här. Lägger ner i botten. Rinner neråt. Som sagt, nu börjar det här likna någonting. Hade jag inte med mig någon såg idag. Så tänkte jag ska... Jag får helt enkelt försöka kapa upp den här lite grann. Jag testar tända det där. Det måste testas. Det gick ju riktigt fort. Lite snabb här ändå. Jag verkar vilja grilla uppåt så att det fräser ordentligt med det. Nej! Vi gör ett nytt försök.
ha för mycket mossa på det här. Så, då ska det här få ta sig lite grann, så återkommer jag på en liten stund, ska vi se. Kan göra kaffe på det här. Ska se om det går att ställa på. Det gick den. Lite övervikt där till ena sidan, men jag nyttjar det här nu och låter det få brinna på lite. Tanken är att man stoppar in ved från sidorna helt enkelt och fyller på och matar på. Och det här är ju ingen dum idé förstås. Det fungerar. Det gäller att hålla efter med matningen. Det man kan göra det är att ta från en stubbe och göra lite finare bitar, så har man ju ved så det räcker ett tag. Ja, min GoPro dog, men jag vet inte riktigt när den dog, så jag repeterar lite grann. Det handlar om att mata in hela tiden in i systemet för att det här ska fungera. Jag tänkte jag riggar upp så att ni kan se det jag gör. I och med att det är telefon här nu så blir det väl, kommer det bli spegelvänt, men det gör väl inte så mycket, tänker jag. Men vill man ha en panna eller kastrull på något sätt svart, då kör man gärna kärved, så blir det ganska ordentligt svart.
bara dubbelkolla hur det ser ut. Med vattnet. Det bubblar för fullt. Ska jag lasta i. Ska lasta i kaffe. Jag brukar använda Arvid Nordqvist där jag är ute så här. Tycker det är gott. Och man bygger formligen ett berg inne i det med kaffe. Jag brukar inte sätta på locket i det här skedet eftersom jag vill ju se då det kokar upp här igen med kaffet. Jag hade inte tänkt behöva mata på något mycket mer ved. Och det är ganska smidigt med det här då. Det är ju det att du kan få kokande kaffe. Nu börjar det koka för övrigt. Eller kokande vatten för den delen. Extremt lätt och smidigt. Och kör man då kärved på det här sättet. Då har man... Då har man inga problem att tända. Om jag nu hade lite bekymmer så. Så. Är det ju faktiskt inte så bekymmersamt. Det tar ju fyr extremt snabbt. Låt det där få kyla lite grann. Samtidigt så. Så jag rasar ner lite grann i. Vi får titta hur det ser ut här. Jag ser, det handlar om att mata in det här hela tiden. Och nu ser de har ju brunnit av så att nu ska jag förvisso inte ha något mer så jag slänger in dem bara sådär. Får det brinna ut. Och sen så försöker jag väl kyla ner det där på något sätt. Under tiden så ska jag njuta av en kopp kaffe hade jag tänkt förstås då. Återkommer på en liten stund igen. Brukar ett knep för att få det att kyla ner lite fortare är ju faktiskt att man häller över kaffe i sin kopp. Och sen häller man tillbaka det. Det som händer då är att sumpen sjunker till botten mycket snabbare. Det går lika gärna hela i lite kallt vatten också. Och det är klart, häller man i lite kallt vatten så är det lättare att dricka också. Det är lite svalare. Nu börjar det ha brunnit ut här. Eftersom det är titan det här så, som sagt, eftersom det är titan så då är det ju så att det blir
svalt ganska snabbt. Bara man får bort kolet här. Och det som brinner förstås. Men jag tycker det är en riktigt smidig lösning med titan. Att man faktiskt snabbt kan paketera ihop det. Det spelar ingen roll om man sitter så här eller var man sitter. Och det är trevligt med det här. Det som är lite med käran här, det är det att nu har det droppat ner kära i den här metall. Stödet som är under. Så det är lite kletigt helt enkelt. Så jag måste ta bort det med lite mossa kanske. Inte hinna stela allt för mycket. Ja, det där var lite lätt. Också. Så, det man kan göra för att påskynda processen förstås med nedkylningen är ju förstås att man lyfter den lite åt sidan. Då har man ren stenyta, så kan man ju helt enkelt hälla ut det. Låter det stå så att det inte far iväg, den fladdrar ut i skogen här. Kan ju faktiskt slutändan också hälla på lite vatten. På stenen här. Ja, tror man då att kaffet har blivit klart? Ett annat sätt är ju precis här vid öppningen på kaffepannan, så kan man ju sätta till exempel lite gran och på så sätt då dels få in lite smaket av granen, men filtrera lite grann. Då får man ju kanske mycket av den här sumpen stannar kvar då i granbarren. Jag ska testa det. Jag återkommer. Ja. Jag ska göra det testet. Så lite gran. Vick ihop. Äntligt. Man är ju i skogen. Så tar jag det här. Aj. För veka händer. Sticker mig. Så. Nu har jag med en fin sil där. Ska vi se om den funkar. Så där, det rinner lite utanför. Men det må jag säga, det funkar riktigt bra. Sen är det ju helt otroligt att man bara börjar sträcka sig ner. Ja, så vig var jag inte. Jag får ta härifrån. Så är det fullt med blåbär som bara ligger och är uppätet. Så. Oj, oj, oj. Man glömmer nästan bort hur fruktansvärt gott det är med blåbär. Kalaskaffe. Kan man minst sagt säga. Ja. Jag tänkte sörpla i med det här, men det löns ju inte att ni sitter och hänger med på det. Utan jag drar i med det här kaffet och så kommer jag att paketera ihop mina grejer.
för att sen röra mig vidare mot nya äventyr. Och ni får ju givetvis gärna hänga med. Och gillar ni den här videon och den jag har sett nu, så ger ni gärna en tumme upp. Och skriv jättegärna en kommentar här nere. Prenumerera gärna också på kanalen. Det kommer mycket mera. Ha det bra så länge. Hej då!